och hyllar hjälten istället. Han går tillbaks och tar hand om sin dam. Han har nämligen en arbetsuppgift till här ikväll innan vi avslutar det hela. Där ska vi se, han får lämna damen ifrån sig en liten stund. Som sagt, ni som hade henne med er kan nog glömma henne. Det har nämligen hänt ganska många gånger att folk har redan har giftet sig med de damerna som de har hämtat upp i publiken. På riktigt. Ska se här, han har för nu hela gardet och alla riddarna. Försättningsdomaren. Men det finns fler att tacka. För de underbara damerna, och det kan vi vara med på allihop, eller hur? Och här har vi dem nu allihop. Det är riddare Kjellvar. Kunskapens riddare för Uppsala universitet, Campus Gotland. Riddaren av Tvennepilar för Destination Gotland. Riddare Franciscus för Agria djurförsäkringar. Riddaren av Silverkorset. Riddare Bagge av Gotland för Region Gotland. Riddare Hans av Visby för Visby centrum. Och Tidernas riddare för Gotlands museum. Och allihop så riddar de för Riddarsällskapet Torniamento! Mina damer och herrar, de är här ifrån Gotland och de är svenska mästare i turneringsspel. Riddarsällskapet Torniamento! Och vi vill också tacka de andra deltagarna som har deltagit och gjort det här till ett fantastiskt skådespel. Det är Gutars bågskyttar! Ycklargruppen Narrarna! Fanfare Gotlandica! Chomrey Kempo! Och Gillet Sankt Olof Yxa. Och alltihop är ett arrangemang av Medeltidsveckan på Gotland. Ett sista varv, mina damer och herrar. Borgmästaren har bett mig framföra till er i publiken sitt stora tack för att ni var med ikväll och gjorde det här till en oförglömlig upplevelse. Mina damer och herrar, den vinnaren ikväll, riddare Kjellvar! Tack till publiken och vi säger välkomna åter! Hej! Lägga! Lägga! Lägga!
Jump up. Som bäst av 3 eller något där. Ja. Åt andra hållet kvar First blood.